Och då skulle jag också vilja tacka min huvudhandledare Inga Hallström och mina bihandledare Irene Tiberg och Jonas Björk. Och det jag vill berätta om är då hur vi kan förebygga övervikt hos förskolebarn. Och min intervention som jag har då utvecklat och håller på att utvärdera är det barncentrerade hälsosamtalet på BVC. Och bakgrunden till projektet är att redan vid 4 år har barn övervikt. Och vi samlar in statistik, det gör vi redan många år, men i fjol hade vi för första gången nationell statistik bland 4-åringar och ser då att redan då är det 11,7% som har en övervikt eller fetma. Vill man då jobba för att förebygga, då har vi i Sverige barnhälsovården som är en fantastisk verksamhet och vi vet att nästan alla föräldrar kommer dit. Så vill man utveckla en intervention, då är det en jättebra arena. När man då har tittat på forskning, då är det någon som har spelat in. Hur mycket pratar vi då just om mat och rörelsevanor när barnet är 4? Och då ser man att det är väldigt få minuter man gör det. Så det får litet utrymme. Och det kanske har att göra att det är så lite utrymme för det finns ingen evidensbaserade metoder för att då främja hälsosamma levnadsvanor och förebygga en övervikt. Och jag har då använt mig av MRCs ramverk och övergripande målet av projektet är då att utvärdera det barncentrerade grundsunda vanor samtal som då används när barnet är 4 år på BVC för att främja hälsosamma levnadsvanor och förebygga övervikt. Ni har nu hört talat om ramverket. Man djupdyker först då i forskning. Vad vet vi redan? Och då visste vi att ska man utveckla ett strukturerat samtal, då är det viktigt för att förebygga övervikt att man gör någonting, inte bara fokuserar på mat och rörelse, men även då sömnvanor och tandhälsa. Sen är det viktigt att man jobbar med barn. Det ska vara interaktivt och åldersadekvat. Och så är det så jätteviktigt med hela familjen. Så har man en intervention ska den även vara familjebaserad. Och för att kunna implementera det inom barnhälsovård som är någonting vi ger till alla barn, då är det viktigt att den är lågintensiv. För annars kan man aldrig applicera det i barnhälsovården. Sen man använder i MRCs ramverk också sig av vissa teorier för att sen kunna förstå varför var det att det funkade eller varför var det inte någon effektivitet efter man har genomfört RCT. Och då valde vi att det ska vara child-centered care förstås. Därför är jag med i LUC3 för att då öka barnets delaktighet. Sen för att då också för att få fram hälsoinformation är det jätteviktigt att man stärker barnets och familjens hälsolitteracitet. Så vi utvecklade ett bildmaterial för att då verkligen kunna öka deras hälsolitteracitet och barnets BMI-kurvan. Vi använder förhållningssättet det hälsofrämjande för att stärka föräldrars tilltro till sin egen förmåga som föräldrar. Och vi, när man hittade då övervikt så var det viktigt att involvera hela familjen och ha då det familjeterapeutiska förhållningssätt. Och så ser interventionen ut. Den är då väldigt lågintensiv. Det är ett samtal som vi har med alla barn på BVC när barnet är 4 år. Där vi använder pedagogisk bildmaterial och barnets BMI-kurva. Och sen är det ett steg 2. När man då upptäcker en övervikt, då är det också jätteviktigt att man gör första steget inom barnhälsovården och har ett riktat samtal där man då tar med hela familjen i ett vägledande familjesamtal. Och det baserades också på forskning och vi använde en metod som heter SOFT, ett standardiserat obesitas familjeterapi där vi har en enklare variant. Sjuksköterska som då lärde sig interventionen, de fick utbildning och handledning och även då på skrift vad de skulle göra. Här har jag med alla bilder som man då använde i det samtalet. Jag har numrerat den och då kan man då följa med. Den första handlar då om frukt och grönt, sen att äta varierat, att portionsstorlek är viktigt när man är 4, sötta dryck,
stillasittende och aktivitet och stillasittande tandhälsa, sömnvanor. Och sen den sista bilden är en liten minibok som faktiskt föräldrar ville ha när vi gjorde en kvalitativ studie för att höra vad sjuksköterska tyckte om modellen, om samtalet. Och här är en liten bild på hur det då kan se ut när man har ett samtal med barnet där föräldrar är med. Det är så viktigt i barncentrerat vård att barnet är del av en familj. Här är då resultat från första pilot, för det är då nästa steg i MRC, att man tittar på genomförbarhet. Och då har vi även tittat på trender. Och då hade vi 200 barn drygt med som vi jämförde faktiskt med en icke-randomiserad kontrollgrupp. Och då var det så att sjuksköterska sa, ja men det går att genomföra båda delar, det universella och då det riktade. Det var inte många överviktiga barn. Har man bara 10% övervikt när de är 4, då var det bara 19 barn som var överviktiga. Så det hade vi inte tittat så mycket på. Sen sa de också det med handledning, det är jätteviktigt för att man lär sig på en utbildning, men man måste också kunna reflektera därefter och kunna verkligen stärka sin kompetens. Då har jag lite siffror med mig då kring piloten, för att då den största gruppen var de som var normalviktiga och vi vill då förebygga att de inte blir överviktiga. Och då hittade vi faktiskt en positiv trend som inte var signifikant men ändå viktigt när vi fortsätter till nästa steg i MRC RCT. Så vi hade färre normalviktiga som blev överviktiga i interventionsgruppen jämfört med kontrollgruppen. Det som överraskade oss var då att vi även hade underviktiga. Det är en väldigt liten grupp, bara 27 barn. Och jämförde då med kontrollgruppen. Och då var det också fler underviktiga barn som blev normalviktiga. Och det kanske har att göra att man har då ett universellt samtal med alla barn, oavsett vikt. Och pratar om hälsosamma levnadsvanor som kanske har gjort att föräldrar kände sig stärkta i hur de skulle ge deras barn hälsosamma levnadsvanor. Och vi har lite, för vi har då intervjuat föräldrarna i en studie som blev nyss publicerat. Och då säger då föräldrar att de gillar så mycket den bilden med portionsstorlek. För då de är osäkra om barnet äter tillräckligt. Och har de då en modell som är jättelätt för alla barn och händer och föräldrar också. Att man då kan se hur mycket ska ett barn äta. Det kom verkligen fram och de tyckte också att samtalet var förståeligt och lättbegripligt och enkelt. Sista steget då i min doktorandprojekt är att göra RCT och det gör jag just nu. Och då kommer jag jämföra 2500 barn med i randomiserade grupper. Så det hoppas jag att ni vill höra lite mer om sen. Ja, här är Forte som då har hjälpt mig om mjölkdroppen också och Region Skåne. Och så vill jag tacka er. Och vi har med barnkonventionen i projektet.